Klimatfrågan genomsyrar allt mer av det svenska samhället och allt fler kommuner lovar nu att vara helt utsläppsfria redan år 2030. Det är väldigt högt uppsatta mål, men det är också vad som krävs. Är det möjligt för svenska kommuner att bli utsläppsfria på bara 5 år? Hur används de resurser som kommunerna satsar på detta klimatarbete? Och vad händer med ett samhälle som prioriterar omöjliga ideal framför konkreta åtgärder? Dessa frågor tar jag upp i veckans video Kommunal klimatkrasch. Jag tar inte emot något klimatstöd och min videoproduktion är därför helt beroende av ert generösa och frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att göra svensk samhällsdebatt mer verklighetsanknuten. För idag talar jag om städer, stålar och sanning. Häng med! Det stora språnget var kommunistdiktatorn Mao Zedongs namn på Kinas omställning från jordbruk till industriekonomi. Ambitionen var att genomföra denna enorma omställning med en helt orealistisk tidshorisont på bara 5 år. Eftersom Maos politiska visioner inte tog hänsyn till verklighetens förutsättningar slutade dock omställningen med katastrof. Eftersom den existerande jordbruksekonomin havererade utan att man hade lyckats industrialisera Kina. Anledningen till att denna uppenbart orealistiska omställningsplan ändå drevs så långt att ungefär 30 miljoner kineser svalt ihjäl var dock varken missbedömningar eller okunskap, utan ett resultat av att lojaliteten till saken hade gjort det omöjligt att ifrågasätta omställningsprojektets verklighetsförankring. På liknande sätt har nu Europa föresatt sig att på rekordtid elektrifiera hela sin ekonomi. We will reduce emissions by at least 55% by 2030. And today's agreement puts us on a clear path towards climate neutrality in 2050. Samtidigt med detta har flera europeiska länder avvecklat en stor del av sin existerande planerbara energiproduktion utan att någon realistisk ersättning finns att tillgå. The 15th of April 2023 marks the end of the over 60-year-old era of nuclear power in Germany. While the world is still reeling from an energy crisis, Germany decided to take its 3 remaining nuclear power plants off the grid and get out of nuclear energy for good. So many of you think that the country is making a huge mistake, and you're not alone. I feel that it's a mistake to close them down in order to focus on coal. Trots att det är uppenbart att man inte kan elektrifiera Europa utan planerbar elektricitet har de omöjliga omställningskraven under flera års tid okritiskt eldats på av medier. Det är dags idag att vi inser att vi befinner oss i en planetär krissituation. Klimatkrisen. Klimatkatastrof. Den gröna omställningen. Climate disaster. Extremvädret. Klimatkrisen. Denna gröna kampanjjournalistik har tvingat upp klimatfrågan som den 5:e viktigaste för svenskarna, trots att Sverige redan har minskat sina utsläpp med 40% sedan 1990 och står för mindre än 1/1000 av världens koldioxidutsläpp. Dessa siffror innebär inte att Sverige inte bör ägna sig åt hållbarhetsarbete, men det innebär däremot att det är både svårare, dyrare och mindre klimateffektivt att försöka minska Sveriges redan låga utsläpp jämfört med de utsläppsminskningar som samma pengar skulle kunna åstadkomma om de till exempel investerades i Östeuropa.
Denna pragmatiska lösning för att snabbast minska koldioxidutsläppen per krona vinner dock inga val i Sverige, eftersom svenska politiker måste ge svenska väljare en begriplig och lokalanknuten upplevelse av klimatmässig handlingskraft. Sverige behöver visa ledarskap, visa världen inför kommande FN-toppmöte att vi som välfärdsland klarar av att minska våra utsläpp. Detta lokalanknutna klimatpolitiska behov uppfylls av det svenska strategiska innovationsprogrammet Viable Cities, vilket sedan år 2017 haft som ambition att göra städer klimatneutrala till år 2030. Allt Viable Cities gör siktar mot missionen om klimatneutrala städer till 2030 och vi måste jobba i en gemensam riktning och skapa en portfölj av insatser och aktiviteter som drar åt samma håll. Inom Viable Cities mobiliserar ett växande antal städer för att accelerera den lokala omställningsresan. Vi lär oss tillsammans steg för steg hur resan ser ut. Viable Cities har nu blivit en integrerad del av EUs så kallade gröna giv och det finns stora pengar att söka för kommuner och städer som vill visa klimatmässig handlingskraft. Inledningsvis anslöt 7 städer som snabbt växte till hela 23 städer, vilket beskrivs som ett jättekliv framåt för klimatomställningen i Sverige. Men exakt vad gör alla dessa städer med sina bidragspengar för att kunna bli helt utsläppsfria på bara 5 år? Detta är högst oklart. Internet formligen svämmar över av videofilmer där entusiastiska lokalpolitiker uttrycker den handlingskraftiga klimatambitionen att vara helt utsläppsfria år 2030. Jag är kommunstyrelsens ordförande i Uppsala kommun. Vi ska vara klimatneutrala 2030. För 1 år sedan ungefär så bestämde sig Borlänge kommun för att vi ska bli klimatneutrala till år 2030 och vi ska bli ett svenskt Viable City. På liknande sätt arbetar Malmö stad för att hela deras budget, som under decennier gjort miljardunderskott, ska styras om till att prioritera klimatmålen. Malmö stad ska bland annat försörjas med 100% förnybar energi till 2030 och just nu håller vi på att titta hur hela budgeten ska styras om för att vara upplagd kring de globala hållbarhetsmålen. I Lund konstaterar kommunstyrelsens ordförande Anders Almgren kort att målet om utsläppsfrihet 2030 är väldigt högt uppsatt, men också att detta är vad som krävs. 2030 ska Lund vara ett klimatneutral och fossilbränslefri kommun. Det är väldigt högt uppsatta mål, men det är också vad som krävs. Även Kristianstad uttrycker stor entusiasm inför att bli utsläppsfria. Även om klimatneutralitetsansvariga Linnea Skog lite försynt erkänner att det är ett ganska stort åtagande och att tiden är lite knapp. Men vi ska ju signera Kristianstads första nationella klimatkontrakt och det gör vi som en del i det nationella strategiska innovationsprogrammet Viable Cities. Och vi har alla den gemensamma ambitionen om att vara klimatneutrala till 2030. Och det är ett ganska stort åtagande naturligtvis och tiden är knapp. Så vi har några år på oss här nu att verkligen pressa ner utsläppen av växthusgaser i vår kommun. Dessa exempel på högstämda ambitioner har dock en besvärande gemensam nämnare, nämligen att kommunerna helt saknar styrmedel för att uppnå dessa mål. Man har begränsad kontroll över elförsörjningssystemet, man kan inte reglera lokala industrier och man har inte makt att besluta över medborgarnas livsstil. Eftersom kommunerna alltså saknar verklig kontroll över utsläppspolitiken använder man istället de gröna bidragen till symbolpolitik, till ideologiproduktion och till rent nonsens. I Umeå konstaterar till exempel kommunalrådet Hans Lindberg att man som Viable City ska ha örat mot rälsen för att konstatera vad som händer. Viable City ska vara en aktör som stimulerar, delar och utvecklar. Och ska ha örat mot rälset för att konstatera vad som händer.
I Umeås klimatkontrakt står det även att eftersom det inte finns någon glasklar väg framåt behöver man pröva sig fram och att man därför ska kraftsamla, samordna, stödja samt skapa omställningskraft. Vad nu något av detta betyder. Detta floskelmaraton kulminerar sedan med att Umeås utvecklingsstrateg Annika Myrén enigmatiskt konstaterar att det viktigaste med Umeås klimatplan är att man måste göra det. Det som är viktigt med Umeå klimatfärdplan och att vi jobbar tillsammans där, det är just att vi måste göra det. I Kristianstad är man inte heller specifik när det gäller konkreta åtgärder, men kommunstyrelsens ordförande Camilla Palm känner att det är väldigt kul att få vara en kommun som ligger i framkant. Det är viktigt för att det är allas vår framtid det handlar om. Det känns också väldigt roligt att få vara en del av en kommun som ligger i framkant. I Malmö är man på inget sätt tydligare och konstaterar utan närmare precisering att möjligheterna är som ett gigantiskt smörgåsbord och att det finns både medvetenhet och engagemang för detta smörgåsbord, får man förmoda. Alla saker som testas, alla tekniklösningar och så vidare, så är det som ett gigantiskt smörgåsbord. Det finns otroligt mycket medvetenhet om att vi måste hantera klimatutmaningarna och ett jättestort engagemang. I Eskilstuna betonar kommunstyrelsens ordförande Jimmy Jansson att klimatprojektet handlar om att skapa hopp och framtidstro samt att man har ett modigt näringsliv som ställer om till ospecificerade nya affärsmodeller. Det handlar om, i Eskilstunas fall, men också ur ett globalt perspektiv, att skapa en bättre framtid. Att bygga framtidstro, att skapa hopp hos oss människor och våra kommande generationer. Och vi har dessutom ett modigt näringsliv som ställer om till nya cirkulära affärsmodeller. I Borlänge stoltserar man med att man försämrar framkomligheten med bil eftersom detta gör staden mycket trevligare. Bland annat så bygger vi om gatorna så vi får mera plats för cyklister och gångtrafikanter och mindre plats för bilarna. Det blir inte bara klimatvänligt, det blir också mycket trevligare stad. Göteborgs stad betonar att man har köpt in en jättetrevlig elektrisk sopbil samt att vissa logistikföretag har återgått till muskelkraft. We also have now an electric garbage truck, and the advantage is that it's very quiet and pleasant. We want to use leg muscle instead of fossil fuels. Uppsala berättar att man har börjat laga vad man kallar effektsmart mat, samt att man inom kommunen nu sporrar och inspirerar varandra. I våra storkök och i våra skolkök så lagar vi nu effektsmart mat. Vi sporrar och inspireras av varandra. I Karlstad driver miljöstrategen Henrik Barkman på för att slå ut den lokala konsumtionsekonomin. Vi jobbar med ett koncept i Karlstad som vi kallar för Karlstad delar för att samla vårt arbete kring cirkulär konsumtion. Buy Nothing-grupper har exploderat runt om i världen på senare tid, så det finns lite indikationer att det skulle kunna bli en liknande situation, en liknande boom. I Linköping har man lanserat så kallade testbäddscheckar, vilket helt enkelt är bidrag till den som vill pröva gröna tankar i verkligheten. De som kan få testbäddscheckar är ju små eller medelstora bolag i Sverige. Och det handlar om att man har en idé som har potential att sänka växthusgasutsläppen. Och då kan det vara allt ifrån en tjänst eller en produkt eller en tanke som man vill pröva i verkligheten. I Lund har man inte bara satt ihop ett ungdomsteam för klimatarbete, man har även tagit fram en egen karta och uppmuntrar till samåkning. Vi har haft ett ungdomsteam som var dedikerat enbart till klimatarbetet. Vi har tagit fram en pendlarkarta och vi har satsat mer på samåkning. Och i Östersund har man helt gett upp markkontakten och fantiserar istället helt fritt om hur bra man tror framtiden kan bli och om vilka fantastiska men ospecificerade möjligheter som den gröna omställningen ger. Jag tror att vi är ju fler människor, vi kommer locka till oss fler företag, vi kommer ha ett mer levande centrum tror jag, med mer plats både för människor och för rörelse och för lek. Jag tror att det är grönare och att kanske
värderingarna, liksom vad vi förknippar med livskvalitet har skiftat lite grann. Man ser verkligen möjligheten i omställningens tider, den gröna omställningen och vilka möjligheter det medför. Jag tänker inte ge mig på att recensera dessa bidragsfinansierade klimatinitiativ i sig, men kan konstatera att deras reella inverkan på kommunernas utsläpp är tveksam. Så låt oss för ett ögonblick lämna alla högstämda förhoppningar, ideal och drömmar för att istället med siffror försöka besvara Leif Östlings odödliga fråga. Vad fan får jag för pengarna? År 2019 ställde Borås miljöpartistiska kommunalråd Tom Andersson kravet att stadens invånare måste halvera sina utsläpp på bara 4 år. Enligt den koldioxidbudget som kommunen hade antagit måste nämligen utsläppen minska med 16% varje år i 20 års tid. Låt oss pausa här och för ett ögonblick ta in vidden av vad Borås kommuns klimatkrav egentligen betyder. För som jämförelse kräver EUs tämligen radikala omställningsplan nämligen en minskning på ungefär 2,8 procentenheter om året om klimatmålen ska kunna nås. Redan detta är ett orealistiskt mål utan planerbar baskraft, och det finns faktiskt ingenting som tyder på att det är genomförbart. Samtidigt förväntas alltså boråsarna att minska sina hushållsutsläpp 6 gånger snabbare än vad EUs mest radikala prognoser kräver. Så här bemötte Borås kommunalråd Tom Andersson frågan: är det realistiskt att ni kommer att lyckas med det här? Vi förutsätter att vi ska lyckas, men jag tror det blir tufft, speciellt i början. Hur ska ni få vanliga boråsare att agera efter det här? Där har vi den svåra delen. När det gäller konsumtionsutsläpp av privatpersoner så är det inte så lätt för kommunen att påverka. All right, we just made ourselves a plan. Look at this plan. We're so good at planning. We're marvelous at planning. Yeah. Now all that is left is for us to do the plan. The doing, yes. Yes, the doing. Take a 5-minute break, 10 minutes, 1 hour, forget the plan, forget the plan. Borås klimatrapport för 2022 följer upp koldioxidbudgeten och redovisar en liten minskning under covid-året 2020, sedan en ökning under 2021. I klimatrapporten för 2023 har man tagit bort referensen till koldioxidbudgeten och istället inkluderat 30 år gamla mätdata. I klimatrapporten för 2024 sker ingen uppföljning av koldioxidbudgeten alls. Samma mönster upprepas nu över hela Sverige. I Eskilstuna varnar man för att man spräcker koldioxidbudgeten redan nästa år och att utsläppen hädanefter måste minska med omöjliga 21% årligen för att nå klimatmålen. I Karlstad spricker klimatmålen om 2 år och utsläppen måste minska med 34% varje år. I Linköping sprack målen redan i år och utsläppen måste minska med 24% varje år. I Lund spricker målen och utsläppen måste minska med 30% varje år. I Nacka spricker målen om 2 år och utsläppen måste minska med 34% varje år. I Skellefteå spricker målen också om 2 år och utsläppen måste minska med 36% varje år. I Umeå spricker målen och utsläppen måste minska med 32% varje år. I Kristianstad spricker målen och utsläppen måste minska med 32% varje år. Uppsala kan nå målen 3 år för sent, men utsläppen måste då minska med 26% varje år. Växjö kan också nå målen fast 7 år för sent, men utsläppen måste då minska med 28% varje år. Kalmar kan nå målen 9 år för sent, men utsläppen måste då minska med 29% varje år.
Örebro kan också nå målen, fast 13 år för sent, och då måste utsläppen minska med 31% varje år. Bara Malmö och Stockholm kan ens i teorin nå målen. Och detta endast om även de fortsätter att minska sina utsläpp med 21 respektive 17% varje år. Utöver det faktum att Malmös politik faktiskt redan aktivt driver företag ut ur kommunen, vilket förstås är bra för klimatsiffrorna, men dåligt för alla som inte kan leva på utsläppsminskningar. Uppe på detta bör man dessutom vara medveten om att marginaleffekten, alltså hur dyr varje ytterligare utsläppsminskning faktiskt är, ökar för varje år eftersom de enklaste och billigaste åtgärderna redan har genomförts. Det är helt enkelt omöjligt för Sveriges kommuner att bli utsläppsneutrala till 2030. Vilket borde vara helt uppenbart! Problemet med att lova att städer ska bli helt utsläppsfria på 5 år är att det helt enkelt inte går. Inte bara för att 5 år naturligtvis är en helt orimlig tidsram, utan även för att kommunerna helt saknar verktyg för att åstadkomma denna förändring. Enskilda svenska kommuner har helt enkelt inte politisk makt att tvinga sina medborgare att skära ner sina utsläpp med de 20, 30 eller nära 40% som ofta krävs varje år. Istället använder kommunerna sina gröna bidragsmiljoner till att upprätthålla en känsla av klimatarbete. Där rapporter, strategier, kommittéer, råd och event i kommun efter kommun efter kommun är det enda som medborgarna får för sina skattepengar. Syftet med denna video är inte att förlöjliga det lokala engagemanget för hållbarhetsarbete, bara att försöka introducera åtminstone en liten smula realism i klimatarbetet. Man bör nämligen vara medveten om att de hundratals miljoner skattekronor som just nu slösas bort på kommunala fantasier faktiskt också sker på bekostnad av verkligt hållbarhetsarbete, eftersom dessa pengar till exempel hade kunnat investeras i att sänka utsläppen från Östeuropas kolkraftverk. För det räcker inte att politiker vill saker. Det räcker inte att politiker lovar saker. Och det räcker inte ens att politiker beslutar saker om besluten är omöjliga att genomföra. Denna klimatpolitiska brist på realism uttrycker nämligen exakt samma vanföreställning som präglade Mao Zedongs stora språng. Tron på att även det omöjliga kan uppnås genom politiskt ledarskap och bombastisk retorik. But this is Europe's man on the moon moment. Denna typ av hybris tenderar dock att leda till katastrof för alla inblandade. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att klimatarbetet måste verklighetsanpassas för både samhällets och klimatets skull. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.